Efter en tids uppehåll så var det dags för matchen och Växjö besegrar Timrå med 5-2. Niklas, hur skulle du summera torsdagens match? Men en jämn tillställning tycker jag, speciellt i första perioden. Sen kom vi ut väldigt, väldigt bra i andra och satte en helt annan press på Timrå. Starka på puckarna och skapar väldigt bra målchanser, så att den driver vi på väldigt bra. Och tredje spelar vi också bra. Jag tycker vi är snäppet bättre än Timrå och att det blir en välförtjänt seger. Jag gillar också att vi fick en kampa för segern här i det här läget. Det är 2-2 ganska länge in i matchen. Och vi jobbar till oss en utvisning och avgör powerplay, så det gillar vi. Måleffektiviteten visade så Rickard Jynge står för bland annat 3 mål och Olle Lycksell 0+4. Vad betyder det för en spelare att få sådan utdelning? Olle är ju ingen playmaker direkt, han är ju en målskytt, så att han har 0+4, det glädjer oss då, att han är framspelare. Ja, men de kompletterar man väldigt bra i den linjen. Robban är tillbaka, skapar en trygghet i hela gruppen, hela laget, så att det är härligt att se. Skapar nog en trygghet för Jynge också, som exploderar i målskyttet här och avgör matchen åt oss. Så en komplett line som vi kan bygga runt och som driver oss. Och ikväll ställs det emot ett fysiskt Malmö Redhawks. Vilka likheter skulle du säga är det man ser när dessa båda lagen ställs mot varandra? Ja, men de är väl ett fysiskt lag och vill spela mycket på kroppskontakt och fullfölja sina tacklingar och gärna lite close-up framför mål och lite små tugg runt omkring efter avblåsning för att få oss ur balans. Jag tycker att vi är ett bra lag som kan hantera det på ett bra sätt, men även att vi kan spela fysiskt när så krävs. Vi har många bra spelare som klarar av det. Och 2 av 3 segrar har det blivit denna säsong. Vad kommer krävas för att det ska bli en fjärde? Nej, men jag gillar det vi avslutar med de sista 2 perioderna senast i mot Timrå, där vi är starka på pucken, där vi kan hantera hela anfallszonen, där vi använder en hel del spel in mot mitten, där vi hittar de farliga ytorna. Men samtidigt kan vi använda backarna när Malmö då i det här fallet hamnar ganska lågt ner i sitt försvarsspel. Jag vill att vi hanterar det pressspelet på ett bättre sätt än vi gjorde senast. Vi kan inte jaga allting, vi behöver inte jaga allting. Vi kan spara lite energi ibland och ta den lite senare för att använda den energin när vi vinner pucken och vara sylvassa framåt här. Ja. Och det är sista hemmamatchen med restriktioner. Hur känns det att snart få se alla fansen tillbaka som vanligt igen? Ja, men det är ju fantastiskt. Alltså, man är ju nästan lite så att man inte riktigt vågar tro på det. Så vi hoppas att det håller i sig. Vi hade något liknande läge i 28 september någonstans, eller 29 september i höstas, och blev väldigt lättare och fick backa tillbaka där runt jul igen då, så att, men nu hoppas jag att det släpper på riktigt och över tid här, så att det är jättekul att få tillbaka publiken och nu blir det hockey på riktigt igen. Tack så mycket Niklas och lycka till ikväll. Tack själv.